2015 så bestämde sig en familj för att de skulle flytta ut till landet. Grannarna bodde cirka 5 kilometer ifrån deras hus. Förutom där de bodde så var närmsta grannen 1 kilometer bort. Skulle du behöva någon sorts hjälp eller någonting sånt så bor ändå någon granne ganska nära. Skulle du till affären eller någonting sånt så var det också 5 kilometer bort. Fast det var ändå väldigt skönt att bo så långt iväg. I och med det var väldigt mycket stress, det var mycket press, mycket oväsen när man väl bodde inne i en stad. De fick detta huset ganska billigt ändå. I och med detta huset behövde då renoveras och det kände de att okej, men vi kan ju själva renovera det. Båda föräldrarna var ganska händiga så de kände att med detta fixar vi utan problem. Taket i huset hade väldigt stora hål som man var tvungen att fixa. Det var ju såklart plast över hålen i taket. Annars skulle det regnat in och huset skulle ju redan varit förstört. Väggarna var ändå ganska okej, men tapeterna var helt nere eller så var de så gamla att de såg inte så fräscha ut. Planen var att göra det så fint som det bara går. Huset skulle då likna ett lyxhus som man kallade så. Familjen var inte speciellt rika men de ville ändå få den känslan av att man känner sig rik. Efter bara några månader så var allting renoverat. Det var inga hål i taket, det var nya tapeter. De hade till och med fixat nytt golv där inne. Nu var det väldigt svårt att tro att detta huset var nästan fallfärdigt innan. Men nu ser det väldigt bra ut och familjen är såklart väldigt nöjda. Nu var planen att de skulle hitta massa möbler så de kunde sätta in överallt. Det skulle vara dyra möbler men inte allt för dyrt. Men det skulle ändå se ut som att detta är dyra val. Det var då mamma, pappa och 2 syskon. En bror och en syster. Killen hette då Jakob och han var 15 år vid denna tidpunkten. Och spenderade väldigt mycket tid vid sin dator med att spela spel. Och höll även kontakt med sina vänner i och med nu har han inga vänner där han bor nu. Saknaden av vännerna det var väldigt stort. Som tur var kunde man ringa på Skype och annat och prata varenda dag. I och med de bodde på landet så kände han ju sig väldigt ensam även om han hade sin familj där. Sen var föräldrarna väldigt hårda. Emot honom. Det var alltid massa krav som han då var tvungen att uppfylla. Hans betyg skulle vara på topp. Hans frånvaro skulle vara på topp. Var han med i någon sport så skulle han vara bäst på den sporten. Man kunde absolut inte vara 2. Inte kunna få ett B i betyg och så vidare. Den pressen var väldigt stor. Och mestadels av denna tiden så kände Jakob sig mer värdelös än han kände sig duktig på någonting. Och brukade även vara inne på dark web en hel del. Inte för att se då sjuka saker eller någonting sånt, utan tyckte mer att YouTube och annat är ganska tråkigt att titta på. Det fanns ingenting i hans smak. Han brukade även köpa cannabis där inne av en person som han då litade på. För många personer hade då gett honom bra betyg, att han sålde bra saker. Han lurades inte, han gav inte för lite och han gav inte heller för mycket. Och skulle du köpa ifrån någon som säljer på gatan, så finns det ju även en chans att den personen kommer att åka fast. Åker personen fast har de hans mobil och genom den mobilen så finns ju i så fall Jakob och då blir det ett hembesök, det blir massa skit av alltihopa. Då kändes det mycket bättre att kunna göra detta inne på dark web. En dag så ber Jakobs mamma om en tjänst. Hon ville då att han skulle hitta många olika statyer som man då kunde ha på utsidan, insidan, framsidan och det skulle även vara fontäner och sådana saker så det skulle se dyrt ut. Detta var ju inte speciellt roligt att göra men kände ändå pressen att okej, jag får väl göra det antar jag. Och visade sin mamma under dagen att titta på detta eller titta på detta men hon sa alltid nej. Hon tyckte inte om det. Det dög inte. På kvällen så bestämde sig Jakob för att okej, vill hon inte ha detta så kan jag väl gå in på dark web och kanske hitta någonting där. I så fall kan man beställa där inne, få hem det. Sen blir det en överraskning för familjen. Skulle detta bli bra och familjen skulle gilla det så kanske de skulle bli glada, de skulle inte bli arga på mig och då kanske jag inte skulle känna mig som någon värdelös person. Det var så han funderade över hela saken. I och med det var sällan det blev någon berömmelse eller någon uppmuntran överhuvudtaget. Och det är nu allting börjar gå neråt för Jakob.
Nu kommer någonting hända som ändrar hans liv totalt. Och detta är någonting han mår dåligt över än idag. Väl inne på Dark Web så hittar han någon person som då säljer statyer. Där du då kunde välja hur långa de skulle vara, breda de skulle vara, vilken prisklass du ville ha. Priserna var inte speciellt dyra. Så det var ju ändå en chans att man då... Kanske det är bra, det kanske är en scam, jag vet inte, men man kan ju testa. Då kommer han att tänka på att man kan ju göra statyer utav familjen så att de liknar familjemedlemmarna och har överallt i huset. Dock visste han ju inte om personen var en seriös säljare. Så först och främst skickade han in massa bilder på sin pappa och sa att ja, men jag vill ha en staty som liknar han här. Den ska vara väldigt lik, den ska vara exakt som det är på bilderna. Betalade sen allting med bitcoin, sen var det bara att vänta och se ifall det skulle komma eller inte. Självklart berättade han även vilken adress det skulle skickas till såklart. Dagen efter skulle pappan åka iväg i 2 veckor och arbeta på ett annat hus. Det var inget ovanligt i och med han brukade göra detta titt som tätt. Det var ingenting man funderade över varför han skulle iväg. 3 dagar efter detta så vaknar Jakob upp av att hans mamma skriker på honom. Då stod en staty utanför huset som var väldigt lik hans pappa. Mamman frågade såklart var han beställt den ifrån, hur kom den hit, vem har betalt den och så vidare. Fast Jakob säger bara att jag vill att det skulle bli en överraskning till er. Och detta blev ett litet bråk över detta i och med Jakob hade gjort detta själv, han hade inte frågat sin mamma. Efter de hade bråkat ett tag så bestämde sig mamman för att okej, men vi kan väl behålla den då. Den är ju ändå ganska lik min man, så ja, varför inte? Det blev ändå en lättnad för honom. I och med mamman var inte arg utan hon var ändå ganska nöjd över vad jag hade gjort. Så istället för att känna sig värdelös så kände han lite glädje att okej, jag har lyckats göra någonting bra. Och var även väldigt glad att mannen inne på Dark Web inte hade lurat honom utan han var seriös. Och tänkte nu beställa en staty till fast denna gången skulle det vara på hans lilla syster. Självklart gjorde han detta under natten så mamman inte skulle se var han beställde detta ifrån. Och självklart så hon inte skulle säga nej men jag vill inte ha detta utan... Okej, nu har vi fått det, då får vi väl behålla det. Efter han hade beställt gick han och la sig och han kände sig väldigt nöjd. Efter 2 dagar så hör Jakob att det knackar på dörren. Då var det 2 poliser som hade kommit hem till dem. Det blev en väldigt stor panik för hela familjen, men de vet ju inte vad är det som har hänt. Då berättar polisen att någon försökte kidnappa hans lilla syster. Då när hon var på väg hemifrån skolan. Hon började skrika allt hon orkade när mannen tog tag i henne. Och som tur nog så var poliserna i närheten och såg alltihopa. Det blev en väldigt stor chock för hela familjen. I och med de förstår inte varför skulle någon försöka göra så här. De antog att ja, vårt hus är ju ganska dyrt. De kanske tänkte kidnappa henne, sen utpressa oss på pengar. Det var i alla fall första tanken. Personen som då hade varit där hade svarta kläder, en rånarluva och hade en skåpbil med sig. Och polisen lyckades aldrig gripa mannen, han lyckades komma under. Mamman ringde även pappan fast hon kom bara till röstbrevlådan. Detta gjorde henne väldigt orolig i och med han brukar alltid svara. Fast nu hade det gått 2 veckor och idag så skulle pappan komma hem och det kändes bra. De antog att ja, men han kommer nog hem idag ändå. Hela familjen längtade väldigt mycket. I och med de hade planerat att de skulle grilla när han kom hem. Då de brukade grilla tillsammans och sen spelade de fotboll tillsammans. Det var då storebror och lilla syster som spelade mot mamma och pappa. Och personen som då vann matchen fick då bestämma vilken film vi ska se ikväll. Jakob och lilla systern de bestämde sig för att de skulle tjuvträna innan pappan kom hem. De ville träna på skjuta skott så att de då kunde bli bättre innan han kom hem. Då skulle de vara lite mer uppvärmda i alla fall. Båda syskonen de spelade tillsammans och de hade det väldigt trevligt. Och nu hade de ju även en väldigt stor trädgård att spela på också. De bestämde sig då för att okej, vi ser vem som skjuter längst. Vem kan komma så långt bort som möjligt. Jakob han ville börja. Han gick bakåt, sprang emot bollen och sparkade iväg den allt han orkade. Då råkade han träffa statyn som var på framsidan så den trillade ihop och gick i sönder. Åh nej. Nu kommer mamma bli arg på oss. Tänkte då bägge två. Mamman var då ute och solade och hon såg ju allting som hade hänt. Hon gick bort till statyn. Fast istället för att bli arg
Så skrek hon rakt ut av rädsla och skrek till barnen att ni måste ringa polisen. Ingen fattade någonting utan de ringde polisen bara. Poliserna kom på plats och de började undersöka statyn. Även när statyn hade vält och gick sönder så hade det börjat komma blod som rann ut ifrån den. Efter de öppnade upp statyn kunde de se att det var deras pappa som var i statyn. Han hade då blivit slagen medvetslös, sen hade han fått massa cement över sig och sen hade personen format den som en staty. Självklart så hade pappan inte kunnat andas där inne och därför dog han där inne. Jakob har väldigt mycket ångest över detta än idag och har aldrig någonsin varit inne på Dark Web igen.